Hej och välkommen till sidan 258, matematik 5001a. Tolka grafer som beskriver vardagliga förlopp. Grafen visar hur Viktor en dag cyklar till skolan. På vägen får han stanna och sätta på cykelkedjan som hoppat av. Betyder cykeln inte fungerar, så han stannar. Och här är grafen till vägen till skolan, att cykla till skolan. Han börjar härifrån 00. Och x-axeln är tiden, antal minuter det tar. Och y-axeln är hur många kilometer är det till skolan och vad händer på vägen. A. Hur långt hade Viktor cyklat när kedjan hoppade av? När vi tittar här på grafen så ser vi att från den här punkten till den här punkten har Viktor stannat. Man går inte upp, man stannar. Tiden går men han stannar. Betyder att han inte cyklar utan reparerar sin cykel. Men från här till här så går han, eller cyklar han. Och då cyklar han i 5 minuter. Här är 5 minuter. Sen stannar han. Och frågan är hur långt hade Viktor cyklat? Hur långt betyder hur många kilometer? Då måste jag läsa y för den här punkten. Den här punkten, hur mycket y? X vet jag att det är 5. Men de frågar inte mig om x. De frågar om antal kilometer. Då läser jag här. Då säger jag 1 kilometer. Eller 1 kilometer. Då är det klart. Svaret är 1. Fråga B. Hur lång tid? Nu kommer jag att läsa här, den här gröna. Hur lång tid tog det att sätta på kedjan? Betyder hur mycket tid tog det från 5 minuter till 10 minuter, till 11 minuter, eftersom här är 11. Så från här till här. Hur många minuter är det? Då tar jag 11 minus 5. Här är 5 och här är 11. Och så för att veta hur länge stannade han. Från här till här. Så 11 minus 5 lika med 6 minuter. 6 minuter tog det. Fråga C. Vilket är avståndet till skolan? Till skolan tills han stannar i skolan. Hit. Hur mycket är avståndet? Då måste jag läsa y för den här punkten. Hur mycket är y? Det är 2 kilometer. 2 kilometer. Fråga D. Hur länge cyklade Viktor denna morgon? Betyder hela tiden. Hur mycket tid tog det? Det är inte så tydlig fråga. Men de kanske menar även tiden då han stannade. Så hur länge cyklade? Det borde stått kanske hur mycket tid tog det tills
Viktor var i skolan. Så det tog hela det här är när han är i skolan, och då måste jag läsa av x-axeln tror jag. Så det blir 11, 12, 13, 14 minuter. 14 minuter, men han cyklade inte 14 minuter. Han cyklade 14 minuter minus 6 minuter då han stannade. Då är det bara 5 minuter kanske, men nu är det 14 minuter säger vi. Han cyklade här 5 minuter, sen här från 11 till 14, det är 11 och 14, så är det 14 minus 11 till exempel om bara cyklandet. 14 minus 11 är 3 och 3 plus 5 då är det bara 8 minuter cyklande. Men allt som allt 8 och 6 minuter då är det 14 minuter. Så 14 minuter hela. Svar 14 minuter. När cyklade Viktor snabbast innan kedjan hoppade av eller efter? Förklara hur du tänker. Om jag tittar här på den där rosa linjen och den här gröna linjen. Den här gröna linjen tog det 5 minuter. Hela 1 kilometer. Den här rosa linjen tog det mindre. Från 11 till 14. Då är det 3 minuter. Så 3 minuter snabbast eftersom det tog mindre tid. Då måste jag säga efter att kedjan hoppade av. Det gick snabbast. På bara 3 minuter cyklade han 1 kilometer. Så. Då är vi klara. Fråga nummer 6116. På en vintersportort följde man snödjupet under en vecka. Det snöade och man tog lite mätningar. Så här ser det ut hur det var. Under söndagen snöade inte. Men under måndagen snöade så mycket. 20, kanske 10, 20, 30, 40, ja. Så snöade, om det här är 10 centimeter, 20 centimeter, 30 centimeter, 40 centimeter och 50 centimeter. Så från 20 till 50 betyder det snöade 30 centimeter. Måndag. Sen tisdagen snöade inte, precis som söndagen. Här, ingen snö. Onsdag är det så här. Och sen torsdag snöade också. Och fredag samma sak, snöade. Men lördagen, ingen snö. Så är det. Så säger man, under vilka dagar snöade det? Så då säger vi under de gröna dagarna och den blåa dagen, den här. Så. Under måndagen och under torsdag och under fredag. Måndag, torsdag, fredag. En dag regnade det. Vilken dag var det?
Jag tror att de menar att eftersom det fanns snö på tisdagen och sen blev det mindre snö, då måste det ha regnat kanske. Då säger vi under onsdagen regnade det den här onsdag. Så under onsdagen. Hur mycket snö föll under veckan, hela veckan menar de. Då måste jag veta, här är 30 centimeter och från här till här är från 40 till 60, det är 20 centimeter. Så 30 plus 20 blir 50 centimeter, tror jag. Eftersom den här gröna här är 30 och den här gröna här är hela. Torsdag 10 och fredag 10 blir 20. Måndag 30 blir 50 centimeter. D. När ökade snödjupet snabbast? På en dag snöade 30 centimeter. Det här måste vara snabbast. Mycket snö på en dag. Men här 2 dagar 20 centimeter, så det är inte kanske så snabbt. Så säger vi under måndagen. Under måndagen. Fråga 6117. Graferna visar hur Sara och Niklas springer ett lopp på 400 meter. Sara som är tävlingslöpare låter Niklas starta något före för att loppet ska bli jämnt. Så det här är deras bana. Sara, den här gröna, och Niklas, den här rosa. Niklas och Sara. Fråga A. Hur långt har Niklas sprungit när Sara startar? Sara startar i 00 här. Men Niklas startar här. Ska vi se. Niklas startar här. Det var inte snyggt. Jag ska rita igen. Måla. Så Niklas startar före. Vi ser så mycket före henne. Och det är, här är 20, 40, 60, här är 80 meter före Sara. Han startar 80 meter före. B. När springer Sara om Niklas? Betyder när, vilken tid. Här springer hon om härifrån. Då är det tiden efter hur många minuter måste jag veta här. Och så går jag och läser av hur mycket är här. Här är 44 sekunder. Efter 44 sekunder. Nästan. Så se. Hur långt har Sara sprungit då? Då går jag till samma punkt här och läser av hur många meter. Och det är 320 meter. 320 meter här läser jag av.
Vilken tid hade Sara på loppet? Loppet är till 400. Så. Loppet är så mycket. Och Sara springer, hur mycket tid tog det för henne? 60 sekunder. 400 meter, 60 sekunder. Så säger man, hur långt har Niklas kvar att springa då Sara har kommit i mål? När Sara är i mål, kanske ska sudda så att vi ser bättre. Så när Sara är här så är det var inte Sara. När Sara är här så är Niklas här. Och hur mycket är skillnaden? Är 20 meter. 20 meter mellan här och här. Mellan här och här. Mellan Sara och Niklas. Så, 20 meter. Ja, då är vi klara med sidan 258. Ha det så bra.